När grät du senast? När jag grät senast? Jag grät... Jag fällde faktiskt en liten tår nu när jag... Jag pratade med min... ja, han som jag ska sjunga till nu då. Mm. För att jag alltså, det har alltid varit så här nära och så. Men när jag ringde till honom och berättade att jag tänkte igenom låten och såg hur rörda de blev, då grät jag faktiskt en liten skvätt. Kan du inte berätta lite? Det är två låtar. Bara den ena får du tillägna någon. Exakt. Jag får tillägna någon låten. Och spontant så tänkte jag på familj och sånt där. Men de har fått så mycket. Jag visade typ 2-3 program att jag älskar dem. Typ. Så att det fick räcka där. De sitter lite på avbytarbänken nu. Mm. Och sen har jag ingen liksom, tjej eller inga barn eller något sånt här. Och så slog det mig alltså, att min... Alltså jättenära. Och det är ganska mycket som har hänt på Island. Men det här är ett spår, en historia. Mm. Och det är min... När vi kom till Sverige när jag var liten så kände inte mina föräldrar någon. Och så kom det en dam och knackade på och bjöd oss på mat som var från Island då, som bodde i området. Och de var äldre, mina föräldrar. Och eftersom att mina morföräldrar och farföräldrar liksom hade gått bort när jag var väldigt ung så blev det naturligt att jag sprang och kallade dem för mormor och morfar typ. Och han har blivit sjuk nu då, morfar. Men det är ju inte min biologiska morfar, men han är väldigt sjuk. Och sen flyttade de till Island och när jag har bott på Island så har de alltid tagit hand om mig och... Jag har bott hos dem en del och de har alltid varit där typ. Så han är lite sjuk. Så jag brukar liksom inte gråta, men när jag såg hur rörda de blev när jag sa att jag ville sjunga till dem, då blev jag lite tagen. Ja, men såklart. Vad är han för sjuk? Han har ALS heter det. Mm. Så det går liksom, blir värre och värre. Han förlamas bara mer och mer typ. Han kommer inte kunna vara här på fredag? Nej, verkligen inte. Men han bor på Island nu. Mm. Och där kan man se Idol. Jag vet inte. De får lite snack om att de kanske skulle öppna upp det för det här avsnittet eftersom att jag sjungit några på Island. Men jag vet inte hur det blir.